Ute det. Nej. Fuck Christian. Okej, vi säger så här, tryck på den knappen som du backar med. Tanken så räknas va? Vad är det man sa? Det är fucking Willet! Där du ser nu då! Vi tar vi dem! Rammat! Medic! Spring mot röken, pojkar! Spring mot röken! Han var inne i mitt hem! Hemfridsbrott! Talibanjävel! Bro! Don't die on me! Frodo? Fire. Women and children first. Det är klart. Bra jobbat. Enemy fire. Nu rensar vi. Han hade ESS-briller på sig. Och du, nu är fi för fan. Fruktansvärt nu. Enemy fire. Och dra åt helvete. Mamma, jag har inga vapen. Nej, jag har två skott på. Med honom då, med honom, upp med tältet. Finns det något i bilen eller? Men gör den på min helvete! Jag blir verkligen ledsen alltså. En till skjut norrväst. Det är något som rör sig. Han har något långt på ryggen. Here lies the enemy. He died at Norr-väst. Norr-väst. Na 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 na. Life is peaceful there. Norr-väst. Fuck you, man. Norr-väst. Na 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 na.